plats någonstans. Ja, men kul ändå. Kul att ha dig på plats här i år. Så det är bra att starta Forza Vasa. Du som är lite tackar dig för att övriga som är här. Feeling good? No, it's small. No, let's see how it goes. Yeah, it goes. Yeah, yeah. A bit cold, a bit chilly. Yeah. Might have some sort of winds here also. Yeah. Oh, it's too cold. Yeah, it's pretty chilly. Yeah. Say something to make it cool tomorrow. So that pushes us along. Yeah, yeah. So here we have the whole finish. No, no, the start line. Yeah, the whole start line. The start line. Yeah. And a drone. A drone. Yeah, of course. The drones. Yeah, yeah. They are not attacking us today. No, no, they're not. No, these are friendly drones. Friendly drones, yeah. And anyway, Anna Karin, clapping her legs. Yeah. Beautiful. It's a bit cold. A bit cold, yeah. I'll go for a jog. Yeah, let's go for a jog. See you at the start. Yeah. Starka historiska anor. Det är återigen dags att bärga byn. Skicka iväg tusentals med löpare för att förverkliga sina drömmar. Att nå målet i Mora efter 90 kilometers löpning. Det är 1.5 minut. 1.5 minut. Ladies and gentlemen, it's time for the 5th edition of Ultra Vasan. Precis. Jag tänkte försöka, ja men lite grann i alla fall. Ja men så här, det kan vara lite kul att ha och kolla på efteråt. Ja, det är klart. Så, ja. Peter, så var det. Precis, Peter eller Pelle tänkte jag. Peter, yes. Ja. Peter som jag smörte om förra året. Fantastiskt. Nu är han som drar mig här. Yes. Underbart. Ja. Ja, det var kul. Då kommer vi... Känns det bra det här för den här farten eller? Känns det... Känns farten bra eller? Ja. Ja. Farten ligger bra, pulsen ligger bra. Ja. Då så. Håller det sig så här så? Ja. Känns som att det går lite nerför också. Jag vet inte, eller? Lite mer vind. Lite kanske, lite mer vind, ja. Ja, men Karin mår bra fortfarande. Ja, ja. Härligt, härligt. Yes, Morgan! Yeah! Aj, precis, det är underbart. Tack, tack. Vad är det? Det är en av 7, eller vad är det? Hur många kvar har ledet?
Vad sa du? Hur många kontroller är det här? Va? Är det sju? Ja, det är sju. Ja. Det är bara sex kvar. Ja. Ja, då så. Så jävla enkelt. Ja. Så jävla enkelt, ja. Jag kommer ihåg förra året när man kom här, det var bara gegga. Ja, ja. Det hade regnat, tror jag, en kvart 20 minuter, eller något sånt, en halvtimme kanske. Kändes det bara som gegga när man kom här? Jo. För då spränger och stöcker man killen som spränger sandalen. Kommer jag ihåg. Oj, oj. Det var så jävla gegga. Ja, upp väg till Mångs. Bodarna. Nu är det mycket stig. Jag tar. Väldigt vackert. Där får mannen Karin springer lite fortare än mig just nu, så jag tar det lite lugnare. Men det är jättevackert och det känns jättebra just nu. Jag försöker då bara vara här i nuet och inte tänka så mycket på distans eller tid eller sånt där, utan ja, vara i nuet och njuta av upplevelsen. Man kan se ett lämmetåg med löpare där framme, som det är väldigt svårt att springa om på de här små stigarna, så det är bara att hålla sig ledigt och rulla på. Ja, snart i Mångsboden här. Känns fortfarande väldigt bra. Var typ till lite mer än 2:20 till och med. Ja, det är bra. Lite skön nedförslöpning här nu, och sen så är vi snart framme vid den första riktiga matkontrollen. Jättevackert. Pigg och fräsch. Där borta annan går den. Springer lite fortare än mig. Men jag kör på min takt här. Håller ungefär 6,07 i snitt. Det är ju väldigt bra här. Kanske kör lite hårt, men vi får se hur känns som att ta det. Tackar. Härlig support längs banan. Mycket publik. Yes, Mångsbodarna. Dags för lite toabesök kanske, och lite chips och sådär.
Hej. Gött, snart är Isberg. Vet du när Vasakvartetten startar? Är det... Nej, kvartetten börjar nog. Sju börjar den, okej. Ja. Så de har... Ja, men 2 timmar efter. Ja, just det. Ja. Nej, det är bra på Isberg. Ja. Härligt! Bra! Yes! Jag har gjort mer än en tredjedel. Ja, det har gjort faktiskt. Ja. 35 km snart. Tackar! Tackar. Risberg, yes! Blåbärshoppa. Blåbärshoppa har vi här. Ja, det är bort. Tack så mycket. Tackar. Partille, det går ut där. Har hittat grejer i skogen och lämnar över här. Vi har Måns Lindholm, Urban Dahlman, Andreas Haga. Det var lite sorgligt. Gunnar via Gunnarsson. Ja, härligt. Tack så mycket. Fredrik Angel och Falkenberg. Jörg Blom, Niklas Benelinsson, Olof Melin. Ja, Risberg, jag ska käka lite grann här. Se om det var för något gött det här. Det var inte så mycket mat här, eller? Finns inga bananer här? Nej, jag har bullar och saltgurka. Var tar du saltgurkan? Det är saltgurka. Ja, där. Ja, perfekt. Schysst, tack. Glutenfria bullar också. Mår ganska bra, lite trött. Men Det är bra när kommer. Ja. Härligt. Det är duktigt. Ja. Nio kilometer kvar till Evertsberg, snart halvvägs. Är det bra? Vad säger du? Någon av er som vet när Vasastafetten startar? De startar 9, gör de. Ja. Men, ja, precis. Stämmer bra. Kvartetten startar klockan 7, tror jag. Så de kommer ikapp oss först. Eller ja, vem vet, vi kanske håller undan dem. Ja, men precis.
Vad säger du? Stafettlöparna är det. Ja, kvartetten startar ju 7 här då. Så de kommer väl ikapp oss först kan jag tänka mig. Stafettgänget kommer att bränna på borta vid Goffshusen. Ja, eller hur? Precis, precis. Det lär mig. Ja. Ja. Ja, det går fort. Det vad springer de på? Är det runt 6 timmar eller sånt? Eller? Det brukar ju vara några såna här ganska duktiga som sätter ihop lite lag från lite olika klubbar. Inte det som är en klubb utan att sätta ihop lite. Det kan vara ett vassa. Ja, jo, precis, precis. Jag vet inte, tvåran klubb. Här i laget kom tvåan något år här. Men då var det liksom uttagningar inom i klubben då. Man skulle liksom kunna springa någon mil på en viss tid och i ganska kuperad terräng och sånt där. Och så. Ja. Filmar du? Ja, filmar lite igen. Ja. Yes, vet du då? Niklas. Niklas, trevligt, trevligt. Johan heter jag, är från Örebro. Ja, Stockholm. Stockholm, okej. Okay. Ja, härligt, härligt. Sprang ni förra året eller? Ja, det var tredje år för jag har sprungit 45 år och så tredje gången på den här. Okej, okay. Ja. Ja, men det är ju vilken skillnad där mot förra året. Det är liksom något helt annat. Det var så slut förra året. Man hade bara sprungit och skorna bara sögs fast. Ja visst, alltså, det gick så segt ur det. Ja. Det var som... miserabelt. Jag tyckte man... Det är svårt att känna igen sig också nu när det är sånt här fint väder. Och, ja, det är helt annorlunda. Ja. Ja, det är riktigt fint. Eller, i år. Så här, vinden lite lagom snett bakom så här bakifrån också. Det är väldigt snällt det här. Jätteschysst. Lite moln också så man inte har den här riktiga tunden som ligger uppe. Nej, precis. Ja, det är riktigt bra. Sen nu man kan njuta lite grann av vyerna och sånt där också. Det var så svårt att springa förra året så man fick liksom bara kolla rakt ner och bara försöka hålla... På en fjällmaran uppe i Åre för 2 veckor sedan. Asså, oj då. Och, hur känns det i benen nu då? Ja, men det är okej, jag körde en utmaning här mot att se återhämtning. Jag körde den och körde cyklosen förra helgen. Jaha, oj. Så den här. Okej. Okay. Lite test av återhämtning. Men det känns okej. Ja. Men där var det, där fick jag ju kramp efter 28 kilometer. Men på ett sätt så var det lite bra så där. Då gick det ju lite mer, man går ju alltid lite helt, det är ju uppförsbackar. Jo. Men det gick lite mer, så fick man faktiskt titta lite mer på bilen. Ja. Ja, men det är inga fel heller. Man får inte glömma bort liksom, njuta lite och liksom uppleva. Det är ju inte som man vill sätta på bilen. Nej. Verkligen inte. Ja, men det... Nej, precis. Man får se hur dagsformen är och liksom vissa partier kommer gå lättare, vissa kommer gå tyngre, men det är det som är lite tjusningen också med att det är svårt att bara bestämma sig för att det ska gå på ett visst sätt och sådär. Nej. Snart är det bara passering här. Yes, jag tror det. Ja, yes, det är det. Här får man champis också. Underbart. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Tackar. Yes, ett maraton. Ja, precis. Underbart. Jag live rapporterat till gruppen här från Facebook. Gör det? Ja. Jag får ta en liten fota här. Ja. Bara, yes! Det blir inte bättre än så här. Eller jo, det kan bli bättre. Vi är snart ultralöpare. Ja. Ja. Yes, nu är vi inne på ultramark. Som de är med nu, till och med. Ja.
mår väldigt bra just nu. Det känns otroligt lätt att göra konstigt nog. Det går väldigt fort, säkert minuten snabbare än förra året per kilometer vid den här tiden ungefär. Så länge det håller. Lite bra. Lite runners high nästan. Ja. Skönt. Enorm skillnad jämfört med förra året. Så det är enorm skillnad. Ja, ja, herregud. Ja, ja, nej, det går inte jämföra. Riktigt bra. Just. Martin blir Evertsberg också. Halvvägs. Oerhört vackert. Och hur ser man också? Förra året var det så mycket regn så såg man knappt något. Yes, då är vi snart i Evertsberg. Känner mig lite tung just nu och lite så här, lite småtrött så där. Så jag får gå lite i de här backarna som är. Jag kanske kör på lite för hårt sista. När jag sprang upp med en annan kille som vi höll ungefär samma fart ett tag och snackade lite grann. Men, jag tycker ändå känns så förvånansvärt bra alltså, med tanke på att 5 timmar till ute och det är halvvägs. Nu kommer det gå lite lättare här, det blir lite mer på det för Evertsberg och sådär. Så att ja fan, det här är ju schysst. Riktigt schysst. Härlig miljöer, fina vyer och trevliga människor. Härlig publik på spåret. Och vädret är ju top notch, som man brukar säga. Yes, nu joggar vi på lite. Ja, det är bra. Så på Ishak. Ja, jag vet. Ja. Senaste milen har det varit sånt här underlag ungefär. Ganska hårt underlag, lite kan bli lite småjobbigt att springa på med regnskor, men ja, det funkar bra ändå. Förra året var det ju blött och jätte svampigt. Det här är ändå föredra. Jag känner ändå att jag återhämtar mig i backarna när man får gå lite grann och sådär. Det känns det. Och lite publik också. Det är underbart. Tackar, tackar. Tackar, tackar. Ja, det är fantastiskt. Så framme.
klart framme. Ja. Yes. Yes. Det är alltid skönt att ta in publik och sånt där. Och, suga åt energin helt enkelt. Det är ju riktigt fint. Eller, tackar, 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 tackar. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Tack. Ja, det känns bra att göra. Tackar, tackar. Hej, hej. Tack så mycket. Ja, det är underbart, det är underbart. Tack så mycket. Eversberg. Tackar, tackar. Tackar, tackar. Tackar. Tack så mycket. Ja, hej Rickard. Hej. Hur går det för dig då? Hur är det där? Ja, det får räcka. Det får räcka, ja. Bra sprunget då ändå. Ja. Vad kul, vi ses både i Kilsbergsskogarna på 2000-talet där på fester. Och nu springer vi. Jättekul är det. Ja, verkligen. Känns det bra? Ja, det känns jättebra. Ja, men kolla, hon kommer där, titta. Fantastiskt. Det ligger bra till båda på. Ja, vi gör ju det. Det är förvånansvärt. Det är bra faktiskt. Det är. Ja, men det är ju snyggt, är det? Ja, jag är det där? Ja, men ta och ät lite igen nu. Får man åka hem nu? Ja, inte än. Nej, jag bryter på detta. Ja, men jag har ingen mer. Ja, men det är bra, Rickard. Här inte faktiskt så finns det lägenhetsnyckel. Vart är den? Jag ska ta uppe sen. Jag går och käkar lite. Ja, jag kommer. Ja. Ja, härligt. Jobbigt. Ja, det här var tufft var det sista. Ja, det var riktigt tufft. Sen blev det tufft här. Slut och mentalt trött och benen. Ja! Yeah. Tackar, tackar. Mer än halvvägs alltså. Ja, visst. Ja, det är ju fantastiskt. Eller hur? Yes. Ja, det luktar han kvar. Ja, detsamma. Hur hade du dragit iväg? Ja, jag släppte dem efter en stund där sen, för det gick lite för fort där och så. Hur är det? Jaha, ja tydligen. Ja, han bryter Rickard, okej. Okay. Ja. Men han sprang fort, tror han inte där? Eller? Ja, det måste han. Yes, nu är det dags att köka lite grann. Over and out. Yes, det känns... Det släppte lite efter Eversberg, gjorde det. Men det släppte ganska bra faktiskt. Nu kunde jag springa på som jag sånt typ. Som innan och sådär. Jag känner mig lite så orolig i magen och sådär. Jag har kanske ätit lite för mycket. Ganska rätt att man tycker lite för mycket sådär. Och så. Men det går fortfarande väldigt bra. Börjar väl liksom att tro att jag kan springa riktigt bra och så, men det är 55 km snart och på 6 timmar så att det ja, kan jag hoppas på 10:40 kanske, sånt där, det vore ju grymt kul.
det. Men det är mycket kvar än som sagt. Va? Nu är det lite backigt här också. Här är det. Så får man gå. Prata med sig själv. Jag har sprungit om en del och sådär och börjat se folk som jag varit omsprungen tidigare under loppet och sådär. Så det är kul. Man snackar med folk och det är allmänt trevligt. Ja, det är bra. Vasakvartetten har börjat att passera oss också nu. Den startade klockan 7 i morse. Så går lite snabbare. De springer bara 4 sträckor var. Genom. Ja, joggar lite. 7,7 kvar till Oxberg, 36 kvar till oss. Alla som har gjort en Cash Lund Grand Slam vet ju att den är ju 36 då, så att det är en Grand Slam kvar kan man säga. Så runt 4 timmar kanske, något sånt. Med tur. Snart kommer dock de här Lundbäcksbackarna. Rejäla backar. De är kanske 1 kilometer långa totalt. Något sånt. Men då är det bara att gå. Gå, gå, gå. Yes, då kör vi. Yes, då är vi framme vid Lundbäcksbackarna. Woho! Det har gått ganska bra sista tiden. Han har sprungit 61 mil. Snitt fart 6,45. Haft lite sällskap. Skönt att snacka med lite folk och sådär. Härliga backar. Ja, visst är det. Ja, underbart. Kännas lite. Ja, det ska ju det, absolut. Det är bra jobbat. Börjar liksom att hitta saker och som jag tycker känns lite småjobbiga och sådär, men det är bara att försöka skjuta bort de tankarna här. Tänka positivt, köra på. Fan, det är ju bara 3 mil kvar, alltså det är ju ingenting. Jag vet inte. Snart är vi i alla fall framme i Oxberg, då kommer det gå lite lättare. Kommer det göra. Backarna fortsätter
Och det är ingen idé att springa på här. Det tar för mycket energi. Jag har inte ont någonstans, men... Låren känns ju lite stumma och vaderna lika så, men... Ja... Det är inga större problem. Fötterna var riktigt bra. Skorna funkar skitbra. Jag har inte bytt skor heller. Som jag tänkte jag spär, utan jag slår på mig. Samma dojur. Tror det kan börja regna lite när som helst här. Och så. Men den är inga större problem. Det är bra. Detsamma. Kör, snyggt, snyggt. Yes, over and out. Kör vi Hökberg nästa då? Hökberg. Yes. Jättebra. Tackar, tackar. Tackar. I med lite saltgurka, blåbärssoppa, vatten, ja, typ det. Ska vi inte ha i med för mycket nu, utan stippa till och vätska och hålla det uppe, så kommer jag gå bra. Mår väldigt bra. Over and out. Okej, så jag har haft problem med vaden. Högre vaden har gjort ganska ont. Visst det har liksom stickit i den och sådär. Men nu har jag faktiskt släppt, tack och lov. Fick någon salttablett där av en tjej och sen så har jag druckit lite mer elektrolyt. Känns... Kroppen börjar få ont nu, det svider i benen och det känns i låren och sådär. Fötterna mår bra konstigt nog, de är jättefina. Hökberg om 3,9. Håller en hyfsat jämnfart. Det är lite backigt just nu och sådär, så att det får man gå lite grann. Annars är det väldigt snäll terräng sådär. Breda fina vägar, så har det sett ut ungefär hela tiden. Sen kanske 2 mil tillbaks. Något sånt. Det är faktiskt bara 23 kilometer kvar. Det är fan ingenting. Bra tjejer! Hej till kameran! Mjukt underlag. Visst,
svårt att trycka på liksom, men det spelar ingen större roll. Det är rätt skönt för fötterna och för kroppen, känner jag. Ja, en till backe visst. Ja, nu tar jag beslut. Jag behöver känna mig trött i huvudet och lite sådär. Det är bra. Det är härligt. Kommer kvartettlöpare och springer om lite då och då. Har inte sett till Anna-Karin sen Evertsberg i stort sett. Så jag tror att hon kan vara en kvart efter mig kanske. Något sånt där. Det är inte jättesköna tyvärr. Jag vet inte, det är svårt att springa på fort tycker jag. Jag släpper och bromsar väldigt mycket med, men det är inte skönt. Sådär, så det är skönare med lite flakt eller kanske lite lätt uppför. Det funkar också bra. Nu är det platt och fint. Lite sandstenslöpning här. Jag har sprungit ganska mycket själv nu också på slut. Sen ett par kilometer tillbaka här. Det är många som går och drar sedan 45 också. Springer om titt som tätt. Lite blåsigt. Inte ganska lagom temperatur. Det kan bli kallt sen tror jag. Lite senare. Kännas lite värre. Over and out. Högberg. Härligt. Heja på. Ja, det är underbart. Tackar, tackar. Tack så mycket. Den här mannen har jag high-fivat med under hela loppet i stort sett. Han står lite här och där och delar ut high-fives. Riktigt trevligt. Sådana guldkorn som gör det här. Jäkla roligt. Nu är det bara två kontroller kvar. Högberg och en till. Sen är vi i mål. Tackar. Tackar. Ja, det är det. Ja, tackar. Nej, inte släppa nu. Nej. Ja, tackar. Tackar.
Yes. Spurtpriset är kört för länge sedan, eller? Nu är jag fallit högt på det här. Jag ska försöka springa lite så det ser bra ut. Tackar. Jag är inte långt kvar. Underbart. Tackar. Hej, hej, ja. Tackar, tackar. Tackar, tackar. Tack så mycket. Mat. Så, precis passerat. Kort några kilometer skylten. Lite jobbigt just nu, men det går bra. Tror jag. Jag känner att man varit igång ganska länge och kämpat. Det här är så vackert då. Elris, 9 kilometer kvar. Yes. Ja, vi kör ihop tycker jag. Vi försöker att jogga på här. Jag behöver det. Jag var jävligt sänkt där när vi kom. Var det bara det? Ja. Ja, men det är skönt att få bort huvudet från något annat och snacka lite. Det är bra Torbjörn. Kör nu. Yes. Ja, just det. Det är skiten. Ja.
Yes, då är vi snart i mål. Det är inte 6 meter kvar, 5,5 ungefär. Fan, det här går ju skitbra. Kommer förmodligen gå i mål på runt 10 timmar och 15 minuter. Det är ju, jag hade aldrig trott att det skulle gå så bra. Nu bara drar du sista så kör vi målrakan. Fina spår här. Platt och bra. Lite backigt men väldigt få. Over and out. Här är vi Torbjörn som har lite, kamp. Hej hej. Ska jag filma dig? Vad sa du? Ska jag filma dig, Andri? Ja, jag har kört lite så här nu. Jag ser för jävla ut så jag... Yes. Sista kilometern snart. Där borta är vårt hotell. Jag tänker inte bryta. Jag ramlar lite nu så här. Jag slog mig lite, men det är okej. Tänk inte klart just nu, det går, det är svårt att... Det ser jäkla skönt att gå mål. Fantastiskt. Ja, nu är det bara svårt den här. Yes, hej hej! Hej hej! Herre, vad är det som var så?